ska vandra ska jag med. Får plats i väskan så du vet. Och knacka min dörr. Jag öppnar min värld. Bara för dig jag håller kär. Jo, jag minns dig från en annan värld. Jo, innan du glömmer bort när du går. Kanske kolla jackan nu på min skor. Du ska ha nycklar, plånbok, mobilen och mig. Nycklar, plånbok, mobilen och mig. Ska vara nära dig, förstår du väl. Jag är väldigt viktig nu på min mig. Du ska ha nycklar, plånbok, mobilen och mig. Nycklar, plånbok, mobilen och mig. Frisk vind, sommarsol, sommarbris i din värme. Lockas jag och jag trivs för jag växer som jag ska. Du vaknar mig så jag mår bra. Kanske blir det ett grå. Känna barnen får små. Känns som att tiden går så fort. Vill vara med dig så det gör ont. Ja, innan du glömmer bort när du går. Kanske kolla jackan nu på min skor. Du ska ha nycklar, plånbok, mobilen. Dags att göra musikhistoria igen i det här lilla programmet. Trots att hon debuterade som artist bara för några veckor sedan så trendar hennes första singel Nycklar redan på TikTok samtidigt som den klättrar upp på topplistorna. Då ska hon självklart in i mitt program. Här är Angie. Jag innan du glömmer bort. Så kul att ha dig här. Kul att få vara här. Men du är ju för ganska många en ganska ny artist. Superny. Hur skulle du vilja sälja in dig själv till svenska folket? Så här. Ja. Om man är väldigt kär i kärleken, ja, så tycker jag att man ska tune in. Och om man inte är det, ja, så tror jag att man kan bli det. Men? Eller? Jag håller helt med. Men du ska ju sjunga din nya låt Nycklar nu. Mm. Älskar den för övrigt. Vad handlar den om? Jag har länge känt att jag har varit ett ganska kort kapitel i människors liv. Och det har varit jobbig känsla. Men jag träffade en person som skulle på väg ut mot dörren. Och så sa han, nycklar, plånbok, mobilen och Angie. Nej! Ja. Söt! Ja, så där kommer den ifrån. Fint ju! Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här så kommer ni in till Discovery Plus där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter, vad vet jag. In och titta!